Hej, idag ska jag prata om den här boken som heter Dagbok för alla mina fans, Roderick reagerar. Och författaren för den här boken är Jeff Kinney. Och jag kommer läsa texterna bakom. Sen kommer jag göra så här, jag kommer prata en bit. Sen kommer jag läsa två texter som jag tyckte det var roligt. För det här är en dagbok. Det här är inte en så vanlig bok. Det är en dagbok. Han har bara gjort det så att det blir så här som en bok. Men nu ska jag läsa texten här bakom. Sen kommer jag prata om den här boken. Vad den gör, fråga inte Greg Heffley vad han gjorde på sommarlovet. Det är något han absolut inte vill prata om. Särskilt inte om den där extra pinsamma grejen som hände. Tyvärr finns det en som redan vet, storebror Roderick. Det gäller för Greg att se till så att brorsan håller tätt. Men hemligheter läcker gärna ut, och särskilt om en dagbok är inblandad. Ibland när jag läser så här, jag läser ganska spännande, så då när jag läser, min hjärna bara så här, det var hela den här boken, den här boken var bra. Alltså ibland kanske jag råkar säga så, någon gång kommer jag råka säga så, men alltså det händer ibland, alltså seriöst. Det händer ibland, jag gillar det. Det är lite konstigt. Men nu kommer jag prata om den här boken. Sommarlovet är inte jättebra för Greg Heffley. Jag kommer säga Greg. Nej, han heter Gregory Heffley, men okej. Vänta. Nej. Okej. Kolla här, det är ont här i näsan. Jag har inte slagit i mig eller någonting. Vet inte varför. Men nu kommer jag prata om den här boken. På sommarlovet, Greg har sin lektion för att lära sig simma. Jag kan lite simma så här. Jag kan bara det här sättet. Med fötterna också. Men ni ser inte när jag ska göra det med fötterna. Jag gör det just nu för att annars kommer jag slå in mig i den här bokhyllan. Så det är därför. Det här sättet har jag inte lärt mig än. Men jag fattar inte. Nej, inne i vattnet. Kolla, så här vet jag att man ska göra så här. Men i vattnet, jag kan inte ta upp handen. Så här, ta upp. Det är lite konstigt. Det blir svårt. Det är svårt för mig att ta upp handen för att göra så. Så jag måste ta upp den handen. Så det är lite svårt fortfarande för mig. Men nu ska jag fortsätta. Det är jättekallt där vi tränar, han har simträning. Så då, Greg har fått ett jättebra sätt att överleva simlektionerna. Istället för att simma så oroar sig Greg. Kolla, den här som skjuter på pistolen så här skjuter upp. Den har inte sagt till Greg att det inte kommer ut något skott. Så Greg oroar sig mer för vart skottet landar, så han tror att det är ett skott i nej. Så han oroar sig för vart skottet landar istället för att komma till den andra sidan. Så det här sättet så att Greg har överlevt hela sommaren med simlektionerna. Han har så här, hur ska jag säga? Han säger till sin tränare, han säger jag behöver gå på toa.
så går han på toa. Han stannar där inne, kommer aldrig ut. Men han måste använda allt papper och sätta på runt kroppen om man inte ska frysa ihjäl och dö. Så det var inte en jättebra sommar. Så när Greg kommer till skolan, första dagen, han visste inte varför alla inte vågade gå nära vad heter det, Greg. Det var därför han tog ostnudden. Och ostnudden, vad var det stod igen? Ja, det är, om man nuddar en ost, bara ligger där på marken. Det är som en förbannelse typ, de säger så. Jag vet inte om det är sant. Men Greg nuddade osten, så då han måste röra någon annan så att ostnudden försvinner från han. Men jag tror det är bara Greg som vet vem som åt upp osten. Och det var, vet du, hans bästa kompis Rowley. Och så är det så att Rowley och Greg, de är... Rowley, han brukar gå ut på semester och sånt. Men Gregs familj, de gör aldrig det. Jag ska dricka lite vatten så att jag inte gäspar inne mitt i filmen, bara gäspar. Nu. Så då är det så att om ni undrar varför jag säger att jag är för att jag inte ska gäspa, det är därför att jag är lite trött. Jag ska gå och sova efter den här filmen. Får jag säga vad som hände med mig idag när jag duschade? Vad säger jag? Kolla, jag duschade, skulle ta tvålen över huvudet, så då råkar det att det kommer här, så nära ögat. Då råkar jag blinka så här. Så tvålen, det går ju upp så. Sen kommer den ner igen. Och den kommer hit. Och så, då kommer den hit sen. Så då kommer den lite... Då kom det lite tvål i ögat. Det blev panik! Jag blev så panikslagen. Nu är jag... Så tur överlever jag. Och nu har jag ett rött öga. Jag tror inte ni ser det. Men jag har ett rött öga. Så tur att jag inte... Det var tur att jag inte... Det var bra att jag inte... Vad heter det? Är tvål farligt om det kommer in i ögonen? Inte farligt, nej. Det gör lite ont bara. Ja, det är jätteont faktiskt. Det svider. Mm. Men annars finns det inte farligt. Men... Om man får för mycket tvål i ögonen, visst är det då farligt? Ja, kanske. Kan man bli sjuk? Okej. Nu ska, den konversationen får jag prata med pappa efter filmen. Mm. För att det blir ju inte så efter filmen, pappa bara puff är försvunnen. Det händer ju inte så. Så nu ska jag fortsätta. Då är det så att, ska jag läsa texterna nu? Du kan prata klart om semestern, jag vet inte. Rolig hade semester, och när vet det, hans föräldrar skulle gå på semester typ. Det var så att en barnvakt tog hand om Rolig, och den här barnvakten tyckte, Greg var... Greg var kär, seriöst kär i Rowleys barnvakt. Så ibland önskade Greg att han var Rowley när det var en barnvakt, när barnvakten var där. Så varenda dag när Rowley får barnvakt, innan han fick en ny barnvakt, då var det så att varenda dag kom, nästan varenda dag kom Greg dit också. Så då, vänta. Nej, det kommer inte. Ska jag läsa nu? Så nu ska jag hitta texterna.
jag inte vad. Ja. Jag bara såg någon text, jag fattade inte vad det var. Jag ville bara se vad det var för något. Här. Jag kommer läsa 3 sidor, det är inte jättemycket, men jag kommer läsa 2 texter som jag tyckte var roligt. Fredag. I år har lärarna tagit med hårdhandskarna med elever som kopierar varandra. Minns ni att jag sa att, att det var bra att jag hamnade bredvid Alex Aruda på mattelektionerna? Det har inte varit någon nytta till mig. Min mattelärare Mesli och jag misstänker att hon hade Rodrik som elev när jag gick i han gick i middelskol, för den kvinnan bevakade mig som en hök. Så bara. Ibland tycker jag att det vore häftigt om jag hade ett konstgjort öga eller något sånt. Till att börja med skulle jag kunna använda det för att skämta mina vänner på en massa olika sätt. Ta en som tar ut sitt konstgjorda öga och kastar det till sin vän och tar emot. Okej, vad är det? Här är texten på den, vars. Vars. Men allra mest skulle jag använda ögat till att få bättre betyg. Det här var hans plan, det här var den roliga biten. Första skoldagen skulle jag rikta det konstgjorda ögat neråt så här. Så neråt så här. Sen skulle jag gå fram till läraren och säga jag vill bara berätta att jag har ett konstgjort öga. Så tro inte att jag tjuvtittar på de andras prov. Okej, tack för att jag fick veta det. När vi hade prov skulle jag rikta det konstgjorda ögat neråt på mitt papper. Men och samtidigt kika på någon begåvad elevs prov med mitt riktiga öga. Det var det bästa jag någonsin har sett. Om det där. Det är den bästa planen i den världen. Så det var så bra. Nu ska jag läsa den där sista sidan. Sen skulle det vara bara att skriva av. Och läraren skulle vara för korkad för att märka något. Stackar med emalj i ögat. Tyvärr har jag inte ett konstgjort öga. Och mamma frågar varför jag inte klarade skriftliga provet i matte idag. Så är det min ursäkt. Jag kommer inte läsa en till text. Jag tror inte att det var så rolig. Men jag tyckte att det var ganska rolig. Jag hittade den inte. Jag kommer inte ens ihåg det faktiskt. Ja, nu kommer jag ihåg vad det var, men jag kommer inte läsa den texten. Och den här, nu ska jag se vad jag tyckte om den här boken. Den här boken var bra, väldigt rolig. Det var bra, väldigt rolig. Det var, och sen var det, vad heter det? Ja, det var väldigt bra. Det var bra och rolig, det var det enda jag kan förklara för vad den här boken var för något. Och min bästa karaktär för den här boken var Greg. Och bara Greg. Och min nästa min nästa bok är en svensk bok igen. Vi har inte hittat några vi har inte så många engelska böcker, det är därför. Men snart kommer engelska börja igen. Okej då!